Tjenare fan allihopa, hej Leonsson här. Jag tror att jag har kommit på lite bättre inställningar på kameran nu. Så det borde se bättre ut än förra videon i alla fall. Jag har hittat på fälgar till Evon som ska passa skitbra nu. Innan jag hinner köpa finare fälgar. Det är ett par BBS, äkta RK. Och ja. Ajman. Försöka få igång bilfan också. Ajman. Jag vill ha nya fälgar till min Evo. Och i framtiden vill jag köpa ett par Reggae Master Evos. Men de kostar ju liksom typ 20 lax. Det har jag inte råd med nu. Nu har jag bara några skitfälgar och jag gillar inte sånt. Jag vill ju ha det lite nice i alla fall. Jag ska ta på mig bälte också, det är bara det att jag börjar vlogga. Men jag hittade ett par äkta BBS RK-fälgar i exakt rätt mått för Evon för 2000 spänn. Och det är liksom en fet jävla deal och alla mått är rätt. Det är 17 tum, 7 tum bred ET46, så det kommer passa svinbra. Och jag hade tänkt få det att handla om. Först ska jag åka på möte, men sen så kanske vi måste åka förbi Vännäsby och hämta fälgarna helt enkelt. Så det är det jag tänkte göra helt enkelt. Och sen så efter vi är klara med det får vi se om det blir några färgköp. Sen ska vi åka till garaget och slipa lite Evo. Så vi ses snart. Så där, då är vi tillbaka här nu. Och jag var och kollade på fälgarna och det blev att handla. Alltså, så här är, jag ställer mig vid bakluckan för vi har så mycket vindljud här och jag har inte fått nya micken med wind protection och shit. Men jag vill ju ha Reggae Master Evos till Evon. Jag tycker de är asnice. Men de är svinigt dyr, det är typ 15-20 lax för de jag vill ha. Så jag gillar inte de här silvera fälgarna som sitter på Evon nu. Om någon vill köpa dem förresten, 4x114,3 runt där jag bor, så är det bara höra av sig. Men jag vill ha äkta fälgar, för jag vet inte, jag har aldrig haft det förr och jag vill sluta köra fake fälgar liksom. Och så kom det här upp på annons. Nu ska ni få se på fan. Det är äkta BBS RK. Fick dem för alltså ett så här sinnessjukt bra pris. Och de är fan helt jävla mint condition alltså. Alltså det är fan de absolut fräschaste fällorna jag har haft. Jag trodde att de skulle vara i lite dålig trick när jag kom dit och sådär. Men ja, det här är fan helt sinnessjukt. Den fjärde fällan ligger här inne. Och alltså de är ju lite dammiga just nu. Men alltså de är ju så sinnessjukt fint skick. Det är äkta BBS, det är 17 tummare, kommer sitta asbra. De är 7 tum bred och ET46 så det kommer passa asbra på Evon. Och jag fick dem till ett sinnessjukt bra pris. Så det kommer bli helt perfekt tills vidare tills jag hinner skaffa några andra fällor till. Så jag är astaggad på det här. Det här är typ den bästa dealen jag har gjort på några bildelar, helt ärligt. Så det är helt sinnessjukt, jag är asnöjd. Nu är jag i Röda Sel heter det. Och ja, jag är på väg hem, men jag har inte tagit mig hem än. Asroligt att vlogga med den här nya kameran nu när jag vet att allt ser så jävla bra ut. Och så tror jag har fått till kvaliteten, ni får säga om ni tycker det är bättre än förra videon för att skriva det här nere. För jag mixade med lite inställningar och fick till autofokusen och nu tycker jag det ser riktigt jävla schysst ut. Men när jag ska fara hem så ska jag byta kläder och äta lite och sen ska vi dra vidare till garaget och börja meka på Evon. Vi syns där. Jag styr nog Dr. Alban i bilen. Och jag har ingen keps på mig just nu. Jag ska stänga av bin på det här. Lägger i ettan, släck lyset då. Ajman då, ta och gå in. Så här då. Ajman, det är så här. Jag hade tänkt keps. Jag hade tänkt göra så här då. Jag har lite sån här Meguiar's Wash and Wax Anywhere här. Och ja,
Jag hade tänkt spruta på lite sån på fälgarna och tvärrengöra dem så jag får se hur de ser ut. Sen ska jag ställa upp dem där uppe. Det börjar faktiskt inte vara så här skitdammigt här, så jag kan ju förvara fälgarna i garaget. Vi har inte så mycket plats hemma. Men jag ska bära in fälgarna och sen så ska vi tvätta rent dem helt enkelt. Då har vi alla fälgar här på plats. Så jag vet inte. Om vi zoomar in lite kanske. Ni ser här, de är ju lite smutsiga, lite dammiga. Och jag hade bara tänkt rengöra alla, se om det är några imperfektioner. Om de är skav någonstans eller om det är något som gömmer sig, och bara de fräscha och lite vaxade innan jag lägger dem på förvarning. De här kommer ju åka på Evon sen när jag är färdig. Så jag tror det kommer sitta bra som fan alltså. Vi får provsätta dit en färg. Det verkar även som jag kommer kunna köra de här utan spacers. Och det är svårt att se nu. Jag har ingen framskärm här, så vi kan inte se hur bra fitment det kommer bli liksom. Men om vi har dörren här som referens, så tror jag att det kommer se sjukt bra ut. Alltså det ligger ju jävlart jäms med liksom. Jag tror att det där blir skitbra. Och de passar i bilen också. Fan vad fint alltså. Jag är så jävla nöjd med det här fälgköpet alltså. Jag hittade de här för ett förbannat bra pris. Och det var därför jag köpte dem direkt. BBS RK, jag vet inte om jag sa det tidigare. Jag har faktiskt kollat på såna här fälgar förr. Som ni ser så har de alla nummer här och grejer. Sen har vi ju... Ska se om jag får någon fokus. Står ju BBS här. Sen när vi går hit till baksidan så har vi alla numren här. Och all info. Här, just här bak är det inte så fräscht, men alltså... Resten är fan ganska spotless. Jag ska rengöra dem. Och ja. Sen då kommer jag tillbaka och så ser vi hur fräscht det ser ut liksom. Så jag tror jag gick över fälgarna. Tvärsnabbt med... Meguiars Ultimate Wash and Wax. För att bara tvärprova och se hur de ser ut. Och som ni kan se, alltså de är riktigt jäkla fräscha alltså. Jag har aldrig haft så här fräscha fälgar i alla fall. Det enda jag märkte är typ... Det här då. Sen är jag på kanten, det är lite skrufs alltså, men det försvann av den när jag tog varsen och växen, så det kan bara vara skit. Det kan vara asfaltsfläckar och sånt liksom. Det finns ingen kantstötning på någon färg, det finns inga märken på någon färg. Alla är raka, fina. Lacken är hur bra som helst. Och jag, om ni inte redan har märkt det, är hur nöjd som helst. Det där var ett bra köp. För er som inte har följt så jäkla länge, så är det här fälgarna som satt på tidigare. Nu är de här asdammiga eftersom jag har brästar här. Men jag vet inte, jag gillar inte de där. Och det är bara några sitofälgar eller någon sån där grej. Så känns det bra att vi ska byta från dem till de här. Jag ska ta och lägga upp de här dit upp och sen så ska vi slipa lite på Evo. Så här, då var de här fälgarna här uppe äntligen. Och jag visste inte riktigt vart jag skulle ställa dem, så jag ställde dem bara bredvid hyllan. Kanske inte ultimat, men ja, fan, man får leva med det man har. Jag märkte nu att jag har faktiskt mycket mer delar än det som är här på hyllan som jag skulle haft mer förvaring till. Så jag lär ju måste sätta hylla, fler hyllor i alla fall, en, två stycken till. Så... Det kanske kommer i någon framtida video liksom. Men nu är det så här då. Nu ska vi jobba lite på Evon. Ska knäcka en Fanta sen. Ni behöver inte vara oroliga om ni redan funderar på det. Men så här är det ju. Om vi lägger oss lite snabbt. Vi har ju lite smårost så här och här under. Och den måste ju jag bli väck. Och typ här liksom. Och den hade jag tänkt slipa bort. Men... Den här kameran, den var inte helt gratis. Och jag tänker inte slipa någonting i närheten av den här. Så jag kommer göra så här att jag byter till den här gamla G7X som jag använde förr. Och så filmar jag det med den.
Så att nästa klipp när jag slipar, det kommer inte vara 4K. Men det är ju sånt man får leva med liksom. Jag vill inte paja den här, det känns askul. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga, men det känns liksom bara så mycket bättre på något sätt. Sen kanske inte spelar så stor roll med 4K, men för mig känns det alltså helt sinnessjukt. Så jag byter kamera och sen får vi någonting gjort för en gångs skull och inte bara handla grejer. Tycker jag låter bra, vi kör på det. Tjena, så där, då var jag tillbaka på den gamla kameran. Jävlar vad liten den är jämfört med den andra alltså. Men vi ska bryta sönt stativet tydligen också. Jajamän, det måste man ju satsa på när man ändå håller igång liksom, vad fan. Sådär, Biltema-rondell som hänger med. Massa jävla papper. Åh! Fy fan vad nice! Shit boy! Det hängde med kapskivor och shit. Det ser mer ut som en slipskiva, men kapskiva, slipskiva. Fan vad gött, det visste jag inte ens. Jävla manual. Sådana verktyg för att byta skivor. Och det roliga är att det följer med några jävla fjädergrejer här. Jag vet inte vad det är, men det kanske är det som pajar på min förra rondell. För jag hade den i fan 4 år och den pajar nu liksom. Men det känns fräscht. Saken är så här. Jag har en annan rondell hemma. En fin märkesrondell. Den här kostar 270 spänn. Det är liksom inte den bästa rondellen du kan köpa. Men den behöver en ny sladd och vi kunde inte få tag i den i tid. Och jag måste bli klar med Evon, så jag köpte bara en till sån här. Biltemas rondell för 279 spänn är inte så jävla kass. Jag har faktiskt inte haft några problem med den själv. Efter 4 år dog den, men när den kostar fan mindre än 300 spänn så är det ju bra. Så jag ska sätta på lite musik i garaget. Ta det launa. Och sen ska vi filma lite slipning. Vi syns här då. Okej, så jag har för roligt med kameran. Men i alla fall, jag skulle bara vilja säga lite snabbt att i förra videon när jag filmade med den här kameran så sa ni att vissa sa att FPSen kanske var lite låg, frameraten. Och jag filmar ju här nu i 25 FPS och det är för att 4K-filmerna, de blir sinnessjukt stora. Jag kan också filma det i 50 FPS, men det underlättar mycket i 25, för förra vloggen, den var 100 gig när jag laddade upp den till YouTube, så det tog ett tag. Men om ni vill se bättre framerate så säg bara till, då kör vi på det. Men just nu så ligger vi på 25. Idag vi slipar på Evon och jag ska förklara läget här lite. Det är så jävla skönt att slipa förresten. Kolla på den här motherfucken. Jag vill fan slipa sluten där totalt. I övrigt, om man ska slipa bort rost, jag har prövat typ alla olika grejer. Och den här från Biltema, den tyckte jag funkade absolut bäst. Så det är den man ska ha om man ska slipa bort rost. För den är hård så den tar bort rost snabbt. Men den är ändå lite mjuk så den är böjbar att komma in i trånga utrymmen med. Mycket av det här är egentligen bara skit. Typ det här som ni ser här, det är bara smuts ovanpå det här vita. Och det märker man när man slipar igenom. Typ här framme kan vi se. Det är egentligen bara smuts ovanpå det vita och det är ingen rost innanför. Och det har jag märkt. Men jag har slipat här fram och ända dit fram, så
Det enda som inte går, och jag märkt nu, det är typ att, ja men ni ser här kring den här, här kring pallbocken, då funkar det inte riktigt. För det står en pallbock där, så det kommer jag måste göra sen. Det här är för sig också inte rost, det kan jag säga direkt, för jag vet att någon kommer säga om det som ni ser här. Så det är bara, det är limrester från kjolarna när de satte på dem. Så jag är i princip klar med det här då. Jag ska bara ta och lägga, fan heter det? Rostätare ska jag lägga där. Och för er som säger åt mig att sen ska jag lägga två komponentslack, så efter jag har lagt rostätaren överallt, då kommer jag dra över det med två komponents epoxy primer och sen avsluta med tre olika rostskyddsmedel. Och alla är färdiga, de står liksom här borta. Så det är bara att lägga på när jag är färdig. Hur som helst, det är ungefär så läget ska se ut. Jag ska pensla på det där och sen säger vi nog hej då för idag. Det går faktiskt jättesnabbt nu. Jag har egentligen bara lite där bak och sen nästa sida kvar. Och sen är vi klara med det här. Sen kan vi bara lägga på allt och ja, ready to race liksom. Så det känns asskönt. Vi ses snart när jag har målat. Så där. Nu var vi liksom färdiga för idag. Allting är målat. Färdigt liksom. Det syns inte som så mycket. Men ärligt talat, det är svårt att visa för jag har stativer på kameran så jag kan inte ge det så lågt. Men vi har gjort mer än vad man tror idag. Och det känns så askul nu. Jag ska ta med brilsen så jag inte blir så jävla snabb så att det inte hinner med outrot. Men hur som helst, det känns askul nu liksom. För vi har snart klar med underredet på Evon. Och det har varit ett riktigt helvetes projekt om jag ska vara ärlig. Och ja, sen fick vi tag i dem här idag också. Jag måste bara visa igen, fast jag är sinnessjukt nöjd. Alltså det är helt galet. För jag hade bara tänkt köpa de här för de var så billiga. Jag trodde inte de var så bra skick, så jag tänkte de här kan jag ha tills vidare. Men alltså jag älskar de där färgerna. Jag tror också de är utan däck så jag ska ju sälja de andra. Jag funderar på att köpa Federal 595, så jag vill ha några goda däck liksom. Det ska vara köttigt, ska vara bra grepp och grejer. Det tror jag blir asnice. I övrigt så jag är astaggad på att vlogga nu när jag har den här nya kameran. Det känns skitkul. Jag ska vlogga lite helgen. Sen nästa vecka kanske Victor från Too Insane for Street kommer på besök innan vi får ner till Elmia. För han ska med ner och ska vi fixa ihop 740. Vi ska på med lyktorna som jag fick av LMR. Och ja, vi ska byta kamrem och bara fixa en liten service innan vi åker ner så att vi inte får några missöden på vägen ner till Elmia. Sen är ju Elmia flera dagar och sen när jag kommer hem och jag har massor mer att göra och jag har mycket content som jag kan göra. Och det jobbiga för mig och när jag inte lägger upp så mycket videos, det är när jag har någonting, antingen så har jag inget att göra som är liksom spännande. Ja, antingen så har jag inget att göra eller så har jag absolut inget att göra som är roligt på film. Och nu har jag jättemycket att göra och jag tror att allt är kul på film. Så förvänta er många vloggar nu, för det kommer läggas upp som fan tror jag. Jag är astaggad och det ska bli skitkul. Så här är det, nu är jag klar för idag. Klockan är typ 22. Klockan är 10. Så jag ska ta och åka hem nu. Redigera ihop den här videon. För imorgon ska jag åka till tjejen. Och ja, det är bra att komma i säng någorlunda tid. Man ska ju redigera och grejer också. Så det här blir nog mitt hejdå för idag. Skitbra dag idag. Få lite gjort på Evon och köpa lite fräscha delar till extremt bra pris. Mina stickers, det finns ändå typ 10 stycken pack kvar av varje. Så om ni är sugen på dem, om ni inte ska till Elmia, för där kommer jag handla det av mig där på plats, så finns det länk nere i beskrivningen till hejljonsan.se där ni kan koppa några sådana. I beskrivningen hittar ni också min Instagram där ni kan följa mig om ni vill kika in grejer innan de händer här på kanalen. Och min Snapchat för lite snabbare grejer. Facebook-sida, Twitter, allt ihop liksom. Så vill ni se något sånt, kika ner där. Annars var det allt för mig idag. Om ni gillar videon får ni jättegärna lämna en tumme upp på den. Och om ni ogillar den får ni lämna en tumme ner. Det hjälper mig sjukt mycket med såna här, så det uppskattas alltid. Annat än det så önskar jag bara alla en trevlig fortsatt dag. Och jag hoppas ni har det så bra helt enkelt. Där var det allt för mig, Jonsson.
Hej Lo Jonsson. Vi syns igen i nästa video. Ha det bra, hej då. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.